Peter Brithén, vi står utanför Bauhaus varuhus där fansen har fått jaga sina säsongskort. Hur är det liksom att träffa fansen på det här sättet? Ja, men det är kul. Man märker att intresset är stort här nere nu. Och den jakten som var när folk skulle in här, det är kul. Och han inte riktigt komma in och hjälpa till innan de var slut. Så det var duktiga skatteletare om man säger så. Ja, det gick fort. Ni har vunnit 4 raka matcher nu på försäsongen. Hur känns det så här långt? Ja, men det är bra stämning i gruppen och såklart det känns bra att vinna. Men under försäsong vill man egentligen bara att spelet ska sitta där. Och, det är väl det vi fortfarande jobbar på och ska bli bättre till när väl serien drar igång. Så vi tar det som kommer. Vad är det som behöver bli bättre tycker du? Ja, men det är ju alla spelmässiga detaljer. Det är som det är på försäsong och det är någonting man strävar efter att det ska bli så perfekt som möjligt. Vi pratar om det dagligen så det ska vi fortsätta med. Det är ju större förväntningar på er i år. Hur ska ni hantera pressen som kommer med allt? Helt ärligt så den enda pressen vi har är på oss själva. Så det är bara så länge vi kan hantera det som grupp och hålla ihop i ur och skur så kommer det nog gå bra. Du har fått spela lite olika kedjekonstellationer här i början, men Everberg och Saar mycket. Hur har det känts? Men det har känts bra. Jag känner ju Danne sedan förra året och har väldigt bra kemi med han. Jag vet exakt vad jag får ut av han och var han placerar sig på isen. Och sen Dennis är en riktigt drivig spelare som man vet vinner sina kamper. Och det gäller ju att lära sig hur han vill spela och så att vi kan anpassa oss lite ut efter varandra och det tror jag kommer mer och mer ju mer man spelar upp, så det är bara bra. 3 Rögle fostrade spelare också, ni har gått från liksom barnsben upp hela vägen till A-laget. Hur känns det att liksom få återförenas på det sättet? Ja, det är jätteroligt, det är kul att alla tre i den kedjan egentligen har tagit de stegen de har gjort i karriären och sen att återförenas några år senare när man känner att man jag vill ha en central punkt i livet och vara runt här i Ängelholm och såklart hjälpa klubben till så mycket historia som möjligt. Din chef pratar om SM-guld. Vad tror du kan vara en rimlig målsättning för er den här säsongen? Ja, men rimligt är ju att man vill ju vinna. Det är ju det enda man ska sikta på. Men sen så kommer vi ha delmål längs med vägen inom gruppen och det är någonting som vi kommer prata med nu de närmsta veckorna hur vi känner att vi ska lägga upp de olika delmålen och sådär. Så, sen det stora målet, det är ju såklart lyfta det här, men det får man ta när det kommer. Och, först ska vi komma till ett slutspel och sen kan allt hända därifrån. Tack så mycket, Ted. Tack själv.